Hej, jag som samtalar en utmaning till dig. Den nya regeringen har ju beslutat sig för att ta fram en livsmedelsstrategi för att öka matproduktionen i landet. Vi är beredda att anta den utmaningen att utforma en riktigt bra livsmedelsstrategi. På Gastronomens forum i Nyköping här i januari då beslutade ju deltagarna sig för att prioritera just den frågan som gäller en livsmedelsstrategi. Och nu tänkte vi ge dig möjlighet att bidra aktivt. Så att på vår hemsida och på Facebook-sida finns det en länk till ett formulär där du kan fylla i dina synpunkter och bidra till så Sven-Erik Bucht får lite hjälp i sitt arbete att ta fram en livsmedelsstrategi. Vi sammanställer alla bidrag och skickar in till Lantbruksdepartementet och till Sven-Erik Bucht. Så att, hoppas du vill vara med och bidra. Vi ser fram emot att skicka in ett fylligt och klokt förslag för alla vänner till gastronomiska samtal. Så fyll i och skicka in till oss. Ha det bra, hej!